Känslor är kroppens informationsbärare som är menad att höja medvetenheten om mig själv. Jag behöver bara vara öppen för det. När jag förstår mig på den sanna funktionen av mina känslor så blir jag medveten om vilket värdefullt redskap det faktiskt är. Skillnaden mellan emotioner och känslor. Emotioner utspelar sig i vår miljö och känslor är processen av emotioner. Det finns två typer av emotioner, primära och sekundära emotioner. De primära emotionerna utvecklas under vårt första år i livet och det är sorg, glädje, rädsla och ilska. De sekundära emotionerna däremot utvecklas senare och kan beskrivas som moraliska emotioner såsom moralisk självmedvetenhet. Och det är avundsjuka, skam, skuld och stolthet. De sekundära emotionerna kommer från etiken och moralen i samhället. Det är regler och normer som kommer från våra överlevnadsstrategier och som härstammar från vår historia. Det kan härledas från rädslan att bli ensam, att inte passa in eller rädslan från att bli övergiven. De primära naturliga basemotionerna överlappade med dessa sekundära emotioner gör det svårare att hitta den rätta känslan. Det skapar då förvirring, att inte veta vad man känner. Ett exempel på det kan vara när ett barn blir utskrattat och förlöjligat när han eller hon är ledsen och gråter. Eller får stryk varje gång han eller hon uttrycker sin egen vilja eller ilska. När detta händer så störs de naturliga emotionerna av obehag och lidande. Barnet kommer då att associera sorg med skam och ilska eller att uttrycka sin egen vilja med skuld eller fara. Och barnet börjar göra allt för att undvika dessa känslor i framtiden. Sinnet alarmerar då det som fara och barnet flyr känslan med hjälp av de överlevnadsstrategier som barnet hittat för att skydda sig själv med. Det är att trycka ner den naturliga känslan av sorg och ilska. Sorgen byts då ut till ilska mot sig själv och ett självdestruktivt beteende börjar ta formen av offermentalitet. Eller så vänder barnet ilskan utåt mot världen och börjar projicera sina känslor av ilska mot samhället och andra människor istället. Vilket barnet bär med sig in i vuxenlivet. Och det här i sin tur banar då väg för ett liv som offer eller förövare. Känslor kan ibland vara överväldigande när vi inte är i kontakt med sanningen. För att ta mig ur förvirringen så behöver jag göra mig av med den sekundära inlärningen. Jag behöver göra mig av med denna programmering. För det här skapar bara begränsade övertygelser. Om vi ska förenkla det hela gällande känslor så finns det bara två som vi behöver förhålla oss till och som guidar oss genom livet. Och dessa är rädsla och kärlek. Och rädsla är egentligen bara avsaknad av kärlek. Känslor kan vara svåra att förstå sig på ibland, men här kommer en lathund som gör dig medveten om några av dem och hur du kan göra för att förändra. Tänk på att känslorna är dina lärare. Harm, bitterhet visar dig var du brister i att sätta gränser. Det kan till exempel vara att du har svårt för att säga nej. Denna känsla säger dig då att du behöver bli mer ärlig mot dig själv och sätta tydligare gränser utan att få dåligt samvete för det.
Avundsjukan visar dig vad du verkligen innerst inne själv vill ha eller suktar efter. Men se det som en hänvisning istället till vad även du faktiskt kan få om du följer ditt hjärta och går mot dina drömmar. Börja göra det du älskar, and the rest will follow. Skam visar dig vilka delar av dig som behöver ses i ljuset, som villfarelse, bedrägeri mot dig själv, vilseledande självbild helt enkelt. Om du känner dig skamsen så behöver du se och upptäcka vad du tror om dig själv och ifrågasätta sanningen i ditt eget påstående. Till exempel, bara för att jag misslyckades med något så betyder inte det att jag är misslyckad. Jag kan istället se situationen som en milstolpe i mitt lärande som kommer att vara nödvändig för att lära känna mig själv. För det är en nödvändighet för att kunna vara mig själv, vilket kommer att ge mig min lycka och framgång till slut. Rädsla visar mig vart jag har de största möjligheterna att växa och utvecklas. När jag går emot mina rädslor så stärker jag faktiskt både min självkänsla och självförtroende, vilket ger en ny, bättre självbild till slut. Ångest visar mig vart jag behöver jorda mig i nuet. Ångest uppkommer från tankar om det förflutna och framtiden, där jag målar upp en destruktiv bild. Det kan handla om trauman jag varit med om, som jag sedan förknippar med en liknande situation och målar då upp en bild utifrån den referensramen, som får det att kännas som om det kommer att hända igen. Här behöver jag bli medveten om nuet och bara iaktta mina tankar och känslor utan att döma. Andas igenom känslorna och låt dem skölja igenom dig utan att fly eller fäkta. Detta är endast nedtryckta känslor som behöver få sitt utlopp och inget du kommer att dö av. När en känsla har fått sitt utlopp så försvinner den och en ny underbar känsla av inre frid och glädje kan ta dess plats istället. Ilska visar dig vart du vill ha rättvisa någonstans. Men förstå här att det inte går att ändra på andra människor. Att först acceptera det kan göra det möjligt för dig att släppa vissa situationer och diskussioner och gå vidare helt enkelt. Fokusera mer på vad du kan göra för att uppnå dina mål istället. Ge dig själv det du behöver. Lita inte på att andra ska göra det åt dig. Förväntningar bäddar alltid för besvikelser. Så ha inga förväntningar på någon, då blir du inte heller besviken. Sorg visar dig hur du släpper taget om något. Förtvivlan som vi kan känna i sorgen är en förvirring, ett motstånd mot acceptansen i sorgen. Ren sorg sköljer bort allt gammalt för att göra plats för det nya. Tillåt det. Varje emotion existerar för att vägleda dig genom dig själv. Och det är för att du ska vara hel. Men när du undviker dem så undviker du också helandet. Låt dina känslor få vägleda dig till en djupare förståelse av din inre sanning. Och kom ihåg, kära vänner, if you don't go within yourself, you go without yourself. Ha en fantastiskt fin dag. Hej då! We find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now. The